Jag tänkte snacka lite grann om hur man underhåller sina gummistövlar på bästa sätt. För det första så är det ju jätteviktigt att man förvarar sina gummistövlar mörkt och gärna lite kallt. Naturgummi är ju känsligt mot UV-strålning. Och kan man då förvara dem mörkt och kallt så förlänger man livslängden på sina gummistövlar betydligt. Sedan kan man också göra så att man givetvis så ska man också ha sin stövel ren så ofta som möjligt. Så att gör den ordentligt ren innan man ställer in den för förvaring. Och torka den riktigt torr. Sedan så kan man då spruta på en sån här härkyla Rubber Care. Då får man en riktigt fin behandling mot just UV-strålning. Och det gör också att gummistöveln får ett skydd hela vägen då. Och då blir den också snygg och trevlig att använda. Så använd Herschel Rubber Care och ställ in dina gummistövlar mörkt så får du en gummistövel som håller under många år.